Welcome to this ISDP ambassadorial interview, the first one. We have the Chinese ambassador to Sweden here beside me, and thank you, Mr. Ambassador. It's very kind of you to agree to this interview. We're looking forward to the answers to our questions. 欢迎大家来到第一次ISDP大使专访节目。今天我们采访中国大使，大使先生，非常感谢您接受我们的采访，我期待着您的精彩回答。 谢谢，我愿意有任何问题，和ISDP的专家学者进行交流。So if I may start with the first one, the relationship between Sweden and China is very good, I think, but it's based mainly on trade. So Sweden is in that way rather dependent on economic growth in China. What do you think will happen to that relationship if the economy slows down in China? 那么我先提出第一个问题，我想中瑞关系非常友好，但是我们的关系的基础主要是贸易，可以说瑞典在一定程度上依赖着中国的发展。那我的问题是，如果中国的发展速度放缓，中瑞贸易将会受到什么样的影响？中国经济起伏会对投资有什么样的影响？两国关系又会受到什么样的影响？ 那么近年来，中瑞关系稳定发展，各领域合作，各领域务实合作不断扩大。中瑞两国已经多年互为各自在北欧和亚太地区的最大贸易伙伴，去年双边贸易额达到150亿美元，增长了近20%。 其中瑞典对华出口增长了20%，25年来瑞典首次在中瑞关系中从逆差转为顺差，这充分反映了中国对瑞典优质产品的需求旺盛，两国务实合作潜力巨大。I Mona or Sverige valt varandras största handelspartner i Asien stilla havsregionen och Norden. I fjol uppgick våra bilaterala handelssiffror till 15 miljarder US dollar, som en tillväxt per 20%. Sveriges export till Kina steg med 27%, och för första gången i de senaste 25 åren hade Sverige handelsöverskott mot Kina. Genom siffrorna ser vi en stor kinesisk efterfrågan på högkvalitet svenska varor, samt enormt potential i våra samarbete. 那么改革开放40年来，中国经济社会发展取得巨大成就。自2012年底中共召开18大以来，中国坚定不移地贯彻创新、协调、绿色、开放、共享新发展理念，加快转变发展方式，优化经济结构。去年召开的中共19大强调。 中国经济由高速增长阶段转向高质量发展阶段，中国经济增速目标的放缓，其内涵是转型和创新，实质是发展质量和效益的提升。I de senaste 40 åren av Kinas reformer öppnande visat Kinas ekonomiska och sociala utveckling stora prestationer. Sedan den 18:e partikongressen i 2012 så började Kina att genomföra nya principer för utvecklingen som är innovation, grön utveckling, samordning, öppnande och inkluderande utveckling, har accelererat omställningen av tillväxtmodellen och förbättrat den ekonomiska strukturen. Den 19:e CPC-nationella partikongressen förra året pekade ut att Kinas ekonomiska tillväxt övergår från hög hastighet till hög kvalitet. De nya lägre tillväxtmålen avspeglar Kinas omställning och innovation. Och kännan till detta är en lyft i kvalitet och effektivitet. 那么今年第一季度中国GDP增长 6.8%， 国民经济延续稳中向好态势， 其中实体经济和消费对经济发展的基础性作用持续提升。 I årets första kvartal steg Kinas BNP 6.8% jämfört med förra året. Och nationella ekonomi hållit stabilt och förbättrande, där konsumtionen fortsatt att bli mer drivande. I år är Kina förväntat att passera USA
för att bli den största marknaden i världen. 是今年中国今年底中国油啊超越美国成为全球第一大消费市场。那么习近平主席真正宣布中国对外开放一系列新的重大举措，包括大幅度放宽市场准入，创造更有吸引力的投资环境，加强知识产权保护，主动扩大进口。 President Xi Jinping annonserade en rad viktiga åtgärder för att vidare öppna Kina mot världen, inklusive att i hög grad utbreda marknadstillgänglighet, och skapa mer lagande investeringsmiljö, förstärka skyddet av immateriella rättigheter och öka importen. ...为满足中国实体经济发展的需要和广大消费者对外国高质量产品的需求。 中国将于今年11月在上海举办首届国际进口博览会。正如您所知，到目前为止，世界各国都在办出口博览会，还没有哪一个国家举办进口博览会。那么，中国举办首届进口博览会，就是要扩大从包括瑞典在内的国家进口高质量的产品。 我们热切期待瑞方企业参加博览会，把高质量、有竞争力的产品推向中国市场，进一步扩大双向投资，推动中瑞贸易与投资合作向更广领域、更深层次、更高质量发展。 For att möta det ökande efterfrågan från ordinarie kineser och den kinesiska industrin på högkvalitets utländska varor så kommer Kina att hålla en internationella import-expo i Shanghai i november. Som ni kanske känner till så nu verkar alla länder för att hålla export-expo. Men Kina kan bli det första landet i världen att hålla en import-expo. Målet är bara att öka importen av högkvalitetsvaran från hela världen, inklusive Sverige. Så vi hjärtligt ser fram svenska företags deltagande i Expo som kan presentera Sveriges högkvalitet och konkurrenskraftiga produkter till den kinesiska marknaden och vägleda för den bilaterala handeln till bredare områden, djupare nivå och högre kvalitet. Thank you. Thank you. This is very impressive and I think very good. But do you think that there's anything in the relationship where our policymakers can do better or improve their policies or somehow make us come even closer? 那感谢您的回答，非常精彩。那不知道您对这个两国的政策制定者有什么建议吗？ 他们可以怎么做呢？ 包括企业和私人投资者可以发挥什么样的作用？ 经济全球化走到今天，各国在贸易上已经是一荣俱荣、一损俱损，贸易往来中出现了摩擦很正常，是由不同经济体之间的经济结构差异决定的。关键是各国应该秉持开放共赢原则，在多边贸易体制下，通过对建设性对话解决争端。正如世贸组织所有成员都郑重承诺的，但是各方不应采取单边行动对抗。 I dagens globaliserade värld är alla stater tätt kopplade ihop. Man kan bara blomstra tillsammans eller bromsa tillsammans. Det är helt normalt att handeln går in till tvist. Det beror ju på strukturella skillnader mellan olika ekonomier. Men vad som gäller är att hålla fast med principerna av öppnande av gemenskap och lösa disputerna i ramen av multilaterala handelssystemet genom konstruktiva dialoger. Som alla WTO-medlemmar har lovat att man inte ska ta ensidiga åtgärder för konfrontation utan man ska söka hjälp från det tvisthanteringssystemet och följa dessa regler och beslut. 因此，不仅是中国和瑞典，世界各国的决策者都应该保持理性，不应把贸易问题政治化，而应负责任地把贸易问题回归到多边贸易机构来磋商，通过谈判方式和商业原则加以解决。如果脱离了世贸组织框架实行惩罚性关税，单方面挑起贸易战，这历史已经证明，并且继续证明这样的做法只会损人害己。 Därför ska inte bara Kina och Sverige
utan alla länders beslutsfattare vara rationella och försöker inte politisera handelsfrågor utan tar det tillbaka till förhandlingsbordet på multilaterala handelsorganisationer och försöker lösa disputer genom dialoger och enligt regelverket. Vänder man sig till strafftull utanför WTO:s ramverk så hamnar man mycket möjligen i handelskrig. Historien har bevisat och kommer att fortsätta bevisa att såna åtgärder är skadliga för alla. Ja,那么调整贸易战的失衡，最终还是要通过市场手段，由企业作为主体来解决。贸易、投资、技术转让，大多数都是在跨国公司内部完成的。 应该充分吸收跨国公司参与到全球经济治理的讨论和全球贸易规则的制定过程中来，同时应增强企业主动采取措施，避免贸易摩擦的意识，进一步发挥企业应对贸易摩擦的作用。Handelsbalansen kan bara återställas marknadsmässigt, och vi skulle ge företagen den viktiga rollen. De flesta handel, investering och tekniköverföring sker inom internationella företag. Man bör inkludera sådana företag i diskussioner om globala styrningen och processen av reglera globala handeln. Samtidigt får man förstärka företagens medvetenhet för att undvika handelsdisputer och låta de företagen spela huvudmän i disputlösningar. I think that you will find people in Sweden agreeing to everything about this. You sound like you're a Swedish government representative. We have the same policy vis-à-vis international trade and to use the international trade mechanisms and WTO, not least. May I turn to a question about the President Xi Jinping recently declared a new era of socialism with Chinese characteristics. Is this something that will influence the bilateral relationship between China and Sweden, do you think? 大使先生，您刚才的回答想必瑞典人民会非常同意。您听起来就好像是瑞典政府的代表一样，因为我们在这个国在世界贸易以及WTO组织等方面的政策与您刚才所阐述的非常相近。那么，大使先生，我的下一个问题是。 习近平主席最近也对中国特色社会主义这个的发展做出了新的阐述，不知道中国的这个大国作用对瑞典意味着什么？那么十九大确立了习近平新时代中国特色社会主义思想，它的外交部分的最大亮点就是明确提出了中国特色大国外交要推动构建新型国际关系，推动构建人类命运共同体。 Den 19 partikongressens rapport har fastställt att den socialismen med kinesiska karaktärer har kommit in till en ny epok. Och den viktigaste punkten i den utrikespolitiska delen av rapporten är att den har klart annonserat målet av den kinesiska stormaktsdiplomati med kinesiska karaktärer. Som är att främja byggande av det nya internationella förhållandet och den ödesgemenskapen av människan. 中国人自古以来信奉协和万邦、大同世界、天下和平、民武同胞的价值观。新中国建立后，中国提出和平共处五项原则，成为超越社会制度和意识形态发展国家关系的基本原则，为世界上极大多数国家所接受。十九大报告。 强调中国将高举和平、发展、合作、共赢的旗帜，恪守维护世界和平、促进不能发展的外交政策宗旨，建立位于在和平共处五项原则基础之上发展成各国的友好关系，推动建设相互尊重、公平正义、合作共赢的新型国际关系。中国将在加速与世界合作进程中壮大自己，在推动中国走向世界的历程中造福世界。 So genom hela historien har kineser alltid tro på värdigheterna av samordning, harmoni, fred och jämlikhet. Sedan den nyfödda folkrepubliken ställde de fem principerna för fredlig samexistens har de blivit grundläggande utrikespolitiska principer över politiska och ideologiska block och accepterats av de flesta staterna.
Den 19:e partikongressens rapport betonar att Kina kommer att hålla högt värdigheterna av fred, utveckling, samarbete och gemensam vinst och slå fast sin utrikespolitik för att bevara fred och växa tillsammans. Vi kommer att ständigt fortsätta att utveckla vänliga samarbete med alla länder på grund av de fem principerna för fredlig samexistens och försöka skapa en ny internationell förhållande av ömsesidigt respekt, jämlikhet och gemensam vinst. Kina kommer att stärkas genom samarbete med omvärlden och samtidigt kommer vi att bidra alla genom integrering i världen. 那么中瑞是传统友好国家，两国没有历史纠葛，没有现实的利益冲突。我们在维护世界和平与稳定、全球化、自由贸易、气候变化等方面有着众多共同话语和共同利益。中国发展强大对瑞典意味着机遇，希望瑞典抓住这一历史性机遇，不断加强与中方协调合作，在推向新型国际关系和人类命运共同体的道路上。 我们共同为全世界做出更多积极的贡献。我也给瑞典朋友说过，中瑞合作可以起到1+1大于2的效果。 Kina och Sverige är traditionella vänliga stater. Vi har varken historiska problem eller konkreta intressetvister. Vi bara har många lika synpunkter och gemensamma intressen i frågor bland annat fred, globalisering, frihandel och klimatfrågor. Kinas utveckling är Sveriges chans. Vi hoppas att Sverige tar det historiska tillfället i akt, samordna och samarbeta med Kina så att tillsammans kan vi göra nya bidrag till världen på vägen mot det nya internationella förhållandet och ödesgemenskapen av människan. Thank you. Sweden, as you mentioned, China is also investing a lot in science and technology. Sweden is also quite advanced when it comes to the new technologies, and China has even announced that it's seeking to be a technological leader in 2030, I believe it was. And Sweden has also many ambitions. Stockholm, for instance, would like to become a Silicon Valley of Europe, and that we have similar ambitions and we are moving towards the same developments. Do you think that we can cooperate more, do more together to reach these goals? 谢谢大家。下一个问题是，据我所知，中国正在大力投资科技创新。同时，中国也已经宣布要到2030年成为科技领先国家。同时呢，瑞典和斯德哥尔摩也有类似的计划，比如斯德哥尔摩就决心要成为欧洲的硅谷。那么，显然我们双方的目标是非常相近的。那么，我们可以做些什么来合作促进这些目标的实现呢？ 那么，习近平总书记在19大报告中强调，坚定实施科技兴国战略，创新驱动发展战略，并对今后开展国际科技创新合作提出了更高的要求。General Secretary Xi Jinping hävdade i den 19:e partikongressens rapport att Kina ska genomföra den strategi att stärka Kina med vetenskap och utbildning samt en innovationsstrategi för att bygga ett starkt vetenskapsland och fastställa nya mål för internationella forskningssamverkan。那么，瑞典是世界科技创新领先国家，为人类的科技进步、科学技术进步做出了重要贡献。瑞典科技界一直坚持开放合作，中国和瑞典在科技创新合作方面潜力巨大。 Sverige är världsledande i innovation och gjort mycket för människans vetenskapliga framsteg. Att det svenska forskningsväsendet är öppet för internationella samarbete skapar goda förutsättningar för våra samverkan i forskning och innovation. 那么，我们两国领导人都高度重视双方的科技与创新合作。 2017年6月，习近平主席在北京会见列文首相时指出， 要将中国"十三五"规划、创新驱动发展战略、中国制造2025同瑞典的智慧工业战略对接， 加强在清洁能源、智慧城市、生命科学、 绿色金融、高铁、航天等领域的合作，为中瑞科两国领导人的这一重要共识，为中瑞创科技创新合作指明了方向。Kinas och Sveriges ledare har nått viktiga överenskommelser om att utveckla samarbete i forskning och innovation.
I juni 2017 träffades president Xi Jinping med statsminister Stefan Löfven och ställde att man får kombinera Kinas 13:e femårsplan, strategi av innovationsdrivande och den Made in China 2025-plan med Sveriges smart industriplan. Samt att fördjupa samarbetet på rena energier, smart city, life science, grön finans, höghastighetsjärnväg och astronomi. Genom såna överenskommelser har man pekat ut den nya riktningen av framtida samarbete mellan våra länder. 8月底, 中国科技部长万刚访问瑞典。 瑞典高教大臣克罗塞森共同主持了中瑞科技合作联合会第四次会议，双方在这次会上达成一个重要共识，就是将开展由中瑞两国科技界创新界开展联合研究。For Augusti besökte Wang Gang, vice ordförande på Kinas rådgivande kongress och minister för vetenskap och teknik till Sverige. Där han tillsammans med den svenska ministern för högre utbildning och forskning, Helena Hellmark Knutsson, höll den fjärde mötet av Kina-Sveriges förenade kommission i vetenskapliga och tekniska samarbetet. På mötet fick man nya överenskommelser att Kina och Sverige ska gemensamt göra nya forskningar.开展二中瑞二加二科技创新联合研究，就是我刚才所说的，中瑞之间的科技创新合作，不是哪一个国家，不是一方从另一方单方面引进什么，而是要面向世界前沿，来共同研发具有世界领先水平的这个。 Det nya systemet av samarbete kan beskrivas som att Kina och Sverige ska erbjuda med varandra en forskningsinstitut och ett företag, så att man gör så kallat 2+2-samarbete. Det är lika som vad jag har sagt. Det kinesiska svenska samarbetet betyder inte att en sida får in från den andra sidan, utan att man gemensamt försöker forska fram de nya resultat som finns i alla fronten av den vetenskapliga världen och kan bidra till hela världen. 那么吸收双方的企业参共同参与科技创新研究，可以使得双方共同研究的这个成果。 很快转化为企业的生产力，这样可以更快的、更好的使得科技成果服务于社会经济发展，为人民带来福祉。 Att man inkluderar företagen i forskningssamarbetet kan bidra till att forskningsresultat ska tas av industri väldigt snabbt, så att man börjar producera med de nya resultaten och förtjäna sina folk och landets utveckling. Sweden puts a lot of emphasis on its membership in the EU. EU and Sweden are working, I mean, we are an important member of the EU, and we're working for a common good, and the European Union has values that we support. Do you think that the relationship between the European Union and China is also something that is going to develop in a positive way? Do you think that you look upon the European Union as in the same positive way as you look upon Sweden as a single country? 谢谢大使，瑞典是欧盟的一个重要成员，我们对欧盟工作非常重视，也积极地推动和发展我们在欧盟的共同利益和共同价值观。 那么，不知道您对中欧关系怎么看？中欧关系是否像中瑞关系一样积极？那么，中欧关系无疑是世界上最重要的双边关系之一，推动中欧双方及世界和平与发展都具有战略意义。2014年，习近平主席作为国家元首首次访问欧洲，提出
共同努力构建和平、增长、改革、文明四座桥梁，建设更具全球影响力的中欧全面战略伙伴关系，为新形势下中欧全面战略伙伴关系发展指明了方向。Well, klart, är den kinesiska europeiska förhållanden en av de viktigaste i världen. Det är av strategisk betydelse för hela världens fred och utveckling. I 2014 besökte Xi Jinping Europa första gången som president. Och där lyfte han målet att samarbeta för att bygga fyra broar, nämligen broar av fred, tillväxt, reform och civilisation, och bygger ut en fullständig strategisk partnerskap som har global inflytande, vilket har visat vägen för den kinesiska europeiska partnerskapen. 那么当前中国正在全面深化改革，推进国家治理体系和治理能力现代化，加快推进新型工业化、信息化、城镇化和农业现代化，加快发展社会主义市场经济、民主政治、先进文化、和谐社会与生态文明。 Nu håller Kina på att fördjupa reformerna och att modernisera dess regerande system och styrningsförmån. Att accelerera nyindustriering, digitalisering, urbanisering och jordbruksmodernisering. Man vidare utvecklar den socialistiska marknadsekonomin, demokratiska politiken, avancerade kulturen, harmoniösa samhället och ekologiska civilisationen. Man arbetar hårt för att nå de två 100-årsmålen och den kinesiska drömmen av den stora nationella förjungningen. 那么欧盟也正在进行治理转型、产业转型、社会转型，促进经济、灵巧增长、可持续增长、包容性增长，努力提升国际竞争力。 EU håller på också att omställa sin styrning, industri och samhälle för att göra ekonomitillväxt smart, hållbar och inkluderande. Även man vill bli ännu konkurrenskraftigare i världen. 那么中国的快速发展已经成为欧洲发展繁荣的良机，而经济发展、文明悠久的欧洲也是中国改革发展的重要资源之一。 那么中欧合作比以往任何时候都更加迫切，希望欧方着眼长远，超越社会制度、文化传统和意识形态差异，尊重中国的发展制度、发展道和发展道路，把中国的发展当作重大机遇，与中方携手合作，共同发展。 Kinas snabba utveckling är mycket gynnsamt för Europa. Medan Europas utvecklade ekonomi och långa historia är en viktig resurs till Kinas reform och utveckling. Det är mer brådskande än någonsin för Kina och Europa att samarbeta med varandra. Vi hoppas att Sverige ska tänka långsiktigt och tänka över skillnaderna av politiska system, kulturer och ideologier. Så hoppas man respektera Kinas egenvalda väg, tar Kinas utveckling som viktigt tillfälle att samarbeta med Kina för att få gemensam utveckling. Another question, thank you very much. Another question that is very important for us is our tensions with Russia. As you know, Russia occupied the Crimea Peninsula. It also has been very aggressive in eastern Ukraine. And there are many concerns, not least also the latest incident in the UK with the Salisbury incident. There are tensions, real tensions between the EU and Russia and the rest of the world and Russia. How do you view Russia from this perspective? 另外还有一个对我们非常重要的问题，那就是我们同俄罗斯的紧张关系。您也知道，俄罗斯占领了克里米亚，并且在乌克兰危机中，正有着重要的一个角色。那请问中国政府是如何看待欧盟和俄罗斯以及瑞典和俄罗斯之间的紧张关系？那么欧盟无疑是国际化实践中的重要议题，中方始终高度重视对欧盟的关系。 始终把对欧盟的关系放在中国外交的一个优先方向，想一如既往地坚定支持欧洲一体化进程。俄罗斯也是世界大国，也是联合国安理会常任理事国，在国际和地区事务中有着重要影响。中方一贯主张国与国之间的分歧通过友好协商妥善解决，
应切实遵守国际法和国际关系基本准则，避免采取任何激化矛盾的举措。在当前国际社会面临诸多挑战的情况下，各国都应该摒弃冷战思维，放弃对抗，共同努力维护世界和平稳定与安宁，共同致力于建设相互尊重、公平正义、合作共荣的共赢的新型国际关系。EU har haft en mycket viktig kraft i världen, kan man säga, det är en av de polarna i världen. Kina lägger hela tiden vikt på Europa. Förhållanden med EU är en av de prioriterade områden i Kinas utrikespolitik. Och Kina stöder EUs integrering hela tiden. Ryssland är också en stor makt. Som en permanent medlem i FNs säkerhetsråd så spelar landet en viktig roll i internationella och regionala frågor. Kina har påstått hela tiden att de internationella disputer får lösas genom vänliga förhandlingar. Man måste följa folkrätten och internationella regler och undvika åtgärderna som möjligen kan identifiera konflikten. Mot bakgrunden av de utmaningarna som världen står inför så måste staterna sluta med den gamla logiken från det kalla kriget och ge upp konfrontationen. Bara tillsammans kan man bevara världens fred, stabilitet och lugn. Och försöka bygga en ny internationell förhållande av ömsesidigt respekt, rättvishet och gemensam vinst. 我们还有欧盟和俄罗斯是搬不走的邻居，对话合作是欧盟和俄罗斯共赢的唯一选择。Även EU och Ryssland är grannar som inte får flyttas bort. Så dialoger och samarbete så är nödvändigt på båda sidor. Thank you. Having said that, there are in many places of the world various conflicts growing and intensifying. China has repeatedly stated that it doesn't want to interfere into other countries and their superior or their sovereignty, and Sweden has also similar concerns about the various conflicts that occur in the world. Do you think that there's somehow a way for Sweden and China to together promote peace and a peaceful development and a solution of those conflicts in the world? 我的下一个问题是，当前世界很多地方都存在着冲突。中国长期坚持不干涉别国主权和内政，瑞典在这一领域也有着相似的观点。那么您认为中瑞之间能不能合作来促进世界的和平与稳定？完全可以。要 quite close 感觉让。中国无论多么强大，都将始终做世界和平的建设者、全球发展的贡献者、国际秩序的维护者。中国始终不与走和平发展道路，更加积极维护国际和地区安全，为完善国际治理贡献更多中国经验、中国智慧、中国方案。中国坚定致力于政治解决国际和地区热点问题，努力发挥弥合分歧、劝和促谈的建设性作用。Alltså oavsett hur starkt Kina blir så kommer det alltid verka för världens fred, utveckling och order. Kina ändrar aldrig dess linje av fredlig utveckling och kommer aktivt bevara internationell och regionala säkerhet. Och bidra världen med Kinas erfarenhet, visdom och lösning. Kina står alltid för politisk lösning och på världens hela frågor och verkar konstruktivt för samförstånd och fredlig förhandling. 那么瑞典同样致力于维护地区及世界的和平与稳定，主张通过外交手段解决争端。我们对此表示赞成。中瑞完全可以在国际和地区事务中加强协调配合，共同应对全球性挑战。处理地区热点问题、打击恐怖主义、促进国际发展等，在这些问题上加强沟通协调，我们中瑞携手共同为促进全球和平稳定做出更大贡献。So, Sverige verkar också för världens fred och stabilitet och fastslår att man löser disputerna med diplomati. Vi uppskattar detta väldigt mycket. Så Kina och Sverige kan absolut samverka för att hantera globala utmaningar, lösa regionala frågor, bekämpa terrorismen och bidra till internationella utveckling.
så vi kan göra gemensamma bidrag för globala fred och stabilitet. Thank you. Do you have an advice to young people in Sweden and China, how to look upon our relationship in the future, how to engage and somehow what should the young people that are interested in China for here in Sweden, what should they see as an avenue towards getting more engaged in China? What are the opportunities for young people to deal more with China in the future? 那感谢您，我下一个问题是，您对瑞典的年轻人，有没有什么建议来让他们加强对中国的了解和加强对中国的联系？比如有没有什么好的机会，然后他们应该怎么做？我出任驻瑞典大使八个月了，发现驻瑞两国的年轻人对对方国家的兴趣越来越大，我觉得这是一个非常好的趋势。 I de åtta månaderna sedan jag kom till Sverige så har jag uppmärksammat att våra ungdomar är mycket nyfikna av varandra. Så det är en mycket bra trend. 那么去年底来瑞典留学的中国青年学生突破了8000人，那么来瑞典旅游的游客，其中大部分是年轻人，接近40万。 Förra året uppsteg antalet kinesiska gäststudenter i Sverige till 8000. Även kinesiska turister till Sverige, de flesta är ju unga människor, så antalet har också uppstigit till ungefär 400000. 那么对于想了解中国的年轻人来说，我想提出以下几点建议供他们参考。 För de svenska ungdomarna som är nyfikna av Kina så vill jag ställa några förslag till dem. 那要了解中国，首先要了解中国的发展道路。中国走的是中国特色社会道路。中共持久大宣告中国特色社会主义进入了新时代，并向全面建设社会主义现代化强国的新征程。 Men vill man veta mer om Kina så måste man börja med Kinas politiska väg, som är den socialismen med kinesiska karaktärer. Den 19 CPC-partikongressen annonserade socialismen med kinesiska karaktärers inträde i en ny epok. Och nu marscherar man mot att fullständigt bygga upp ett socialistiskt, moderniserat och starkt land. 其次要了解中国的政党制度。中国共产党是中国的执政党，但不是一些西方人所说的一党专制，而是实行多党合作和政治协商。 具体来说，中国共产党是与8个民主党派合作协商。 Sen måste man känna till Kinas partipolitik. Det kommunistiska partiet är självklart Kinas regerande parti, men det betyder inte att Kina är, som många västerlänningar sa det, någon enpartidiktatur. Istället finns det ett system av flerpartisamarbete och politisk konsultation. Eller mer exakt sagt, så det kommunistiska partiet samarbetar och överlägger med 8 andra partier. 第三，瑞典年轻人要了解中国的历史文化。中国有5000年的文明历史，创造了灿烂的中华文明。近代以来也经历了被侵略、奴役、掠夺的深重苦难。了解中国人民所走过的路，才能读懂今天中国人民的追求和梦想。 För den tredje så får man studera Kinas historia och kultur. Kina har en 5000-årig historia, där man skapade en mycket spektakulär civilisation, även man upplevde också lidande av utländsk invasion, slaveri och plundring. Man får först veta vägen bakom kineserna innan man kan veta var de ska till. 那么最后我建议瑞典年轻人一定要读一读习近平治国理政这本书，这对了解当代中国是最关键的。这本书记录了习近平主席有关治国理政的思考和实践，凝聚了习近平新时代中国特色社会主义思想的精髓，提供了一个全面感知和认识今日当今中国的窗口，是深入了解新时代中国道路、中国理念、中国方案的最权威读本。 For the theater, so most of them less a book comes on Peter Xi Jinping, The Governance of China.
I boken samlas president Xi Jinpings tankar och praktik för Kinas utveckling och koncentrerar kännan av Xi Jinpings tankar av socialismen med kinesiska karaktärer i den nya epoken. Så boken är den viktigaste och bjuder på en kanal för alla att se på dagens Kina. Och det är faktiskt den bästa boken för alla att läsa om dagens Kinas system, filosofi och lösning. 当然百闻不如一见，我也真诚希望瑞典的年轻人无论是学习也好旅游也好多到中国走一走看一看前面深入了解中国的今天过去今天和未来只要带着真心怀着诚意瑞典朋友们一定能够真正领略中国故事中国奇迹中国精神我们我本人和我驻瑞典使馆的同事一定会为瑞典年轻人了解中国提供 Men det allra bästa sättet är kanske att se själv. Jag önskar jättelikt att svenska ungdomar skulle komma till Kina, oavsett som student eller turister. Så vandrar man runt i Kina så kan man på ut känna till Kinas för nu och framtid. Med ärlighet och uppriktighet kan man säkert se de riktiga kinesiska miraklerna och andarna. Och för att nå detta mål skulle den kinesiska ambassaden erbjuda med vad man kan. Thank you. Well, thank you very much. And Ambassador, thank you very much for giving us this opportunity to have this first ISDP interview with the ambassadors in Stockholm in Sweden. I thank you so much. 大使先生再次感谢您接受我们的专访给了我们一个开展第一次ISDP大使专访的机会谢谢我愿意跟你保持密切联系 Tak, vi skal holde oss i god kontakt Thank you very much Thank you